falskt. Jag sa falskt. Mamma, vänta på mig. Nu dör vi. Vänta. Nu ska vi ta så här. Sen. Wow. Ska jag täcka finger. Du får verkligen täcka mig. Så här. Och sen. Wow. Du får verkligen täcka mig om du inte vill bekämpa. Oj, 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 oj. Den där stenen. Där uppe. Oh my god. Man måste gå. Få se. Kom igen, du vann. Ni är knappt på sidan. Du har det. Har du tagit kort?
Nackdelen när man filmar så här. Det är att när man kommer hem så ser man väl något på filmen. Jäklar, det nästliga. Men jag ska filma här så ska jag filma. Det här var ju en riktig Cornelia. Ja, här finns det ju prydnadssaker och